Hej och välkomna! Jag är i Budapest och i denna video ska vi jämföra två vandrarhem. Ett vandrarhem som ligger på ungefär 30 euro per natt och det är det här jag är på nu. Så det kostar 30 euro. Ett extremt stort vandrarhem. Wombat vandrarhem. Det finns i London också. Det kostar 30 euro. För allt. Men vi ska också undersöka vad vi får för 15 euro. Här i Budapest. På ett vandrarhem. Men det här jag är på nu. Man får ingen frukost, så får man betala extra för. Man kan tvätta för 8 euro ungefär. Det finns ett riktigt stort kök. Och det är väl lite mer happening här, tror jag. Jag har inte varit på det nya vandrarhemmet än. Jag ska checka ut härifrån om någon timme. Så ska vi gå till det nya vandrarhemmet och kolla. Men det här vandrarhemmet, ja, det är väldigt bra, skulle jag säga. Det är som om ni har sett mina gamla videos här från Sydamerika, så är det påminner väldigt mycket om Selena i South America. Men det här var det, ja. De har väldigt stora lokaler. Så det är väldigt positivt och att man kan, ja, stora lokaler, det är väldigt, det är massivt, det är 4 våningar och varje våning har extremt mycket, vet du det, mycket rum. Som du ser på våning 4 har vi 401 till 411 och 412 till 430, så det är extremt många rum här som är, ja, bra standardrum om man säger så. Det är härliga. Men jag har inte undersökt om det här, de har privatrum här. Jag tror de har privatrum här också. För det är för folk som bor här. Det är allt från partymänniskor till, ja, inte barnfamiljer, men kanske, ja, familjer med kanske äldre barn, skulle jag säga. De håller, även om det är mycket folk, så håller de det väldigt rent. Även rummet där jag har bott i ett rum med 6 personer. Det har varit, så att säga, väldigt rent. Det är väldigt, ja, väldigt rent, för det var, för jag bodde med 5 andra partymänniskor och jag är tyvärr ingen partymänniska längre. Jag kan ta en öl på en bar och så här, men gå ut och klubba, Det var ett tag. Men det är väl lite om det här vandrarhemmet. Så får vi se. Men det är väldigt stort där. Jag kan inte säga hur många som rymmer här, men det är ju, det är mycket folk. men vi ska också, som sagt, testa ett personligt vandrarhem. Som jag ska flytta till om någon timme. Så häng med. På en jämförelse mellan 30 euro vandrarhem till 15 euro vandrarhem här i Budapest. Ja, det blir kul. Nu lämnar vi Wombat och går till vårt billigare vandrarhem för 15
för 15 euro. Ska vi se vad vi får för 15 euro. Nu vet vi ungefär vad vi får för 30 euro i Budapest. Men vad får vi för 15 euro? Spänningen är olidlig. Så häng med till det billiga vandrarmet. 15 euro. Hello, come to the second floor, door is open. Okay, thank you. Ja, då har vi gjort oss lite massadjade på det här vandrarhemmet. Vad heter det här vandrarhemmet? Det är B3 Hostel Budapest. Ganska enkelt namn att komma ihåg. Och ja, det finns ett kök som vi såg. Finns vardagsrum med lite soffor och ja, som parkettgolv. Det finns flera toaletter och sen, ni har satt en säng där. Men jag har inte sovit där, så vi får se hur bedömningen kommer ju när jag har sovit i natt. Så det är klart avslutningen av videon, men halva priset nästan mot vad jag betalade på förra. På förra boendet. Det är ganska mycket pengar ändå, men det är ju två helt olika vibar också. Så. Men nu ska vi ut i Budapest igen. Men det handlar om boende i den här videon. Så om ni trycker på följarknappen så kommer ni få se nästa video. Då gör vi lite i Budapest också. Men ja, som sagt, helt okej vandra. Det beror lite på vad man föredrar, som sagt, men det tar vi ett senare tillfälle här i videon. God morgon. Jag har överlevt natten på det nya vandrarhemmet också. Och jag skulle säga, vad ska man säga? Sängen var helt okej. Det fanns dock ingen aircon på rummet. Det fanns det på förra vandrarhemmet. Så vill man ha en aircon så får man nog betala mer än 15-16 euro för det. Men annars har det här vandrarhemmet att föredra, skulle jag säga. Lite mysigare, lite hemtrevligare. Trevliga folk som jobbar i receptionen, skulle jag säga. Men sen är det ju lite på vad man vill ha för erfarenhet också. Reser man sig, jag reser själv hit. Det är lättare att connecta med folk på sånt här vandrarhem
än på ett sånt här massivt smalvandrar. Här kanske fanns ungefär 12 rum kanske. Och det var bara vandrarhemsrum. Det fanns något privatrum här också. Men det förra Wombat som vi började med, det är ju massivt. Det finns ju mer än 12 rum. Och det finns här, det fanns ju, varje våningsplan hade ju kanske 20 rum. Så det är ju massivt. Men det var också lite mer håll igång där kanske. Om man åker med ett kompisgäng skulle jag nog välja det vandrarhemmet. Om man är fyra-fem stycken så kan man ju ta ett eget rum där, så det blir 30 år, inte så jättemycket om man kör en weekendresa liksom. Men det är väl, jag ska sammanfatta kanske hur man ska välja. Båda två är ju väldigt, väldigt hög standard på båda två skulle jag säga. Så jag vet inte, det är lite smaksak vad man är ute efter. Det här vandrarhemmet är ju mer familjärt. Medan det andra vandrarhemmet är mer... Jag skulle säga att det var ett riktigt party ändå. De hade bar så, och spelade musik. Men det var inte så att det var galet mycket party ändå. Skulle jag säga. Även om folket festade som jag bodde med, så skulle jag inte säga att det var det här typiska partyvandrarhemmet heller. Wombat alltså. Och Wombat är ju mer kedja också. Jag vet att det finns i London också. Men ja, det är väl lite vad man ska välja. Toorna var lite bättre på Wombat. Man hade egen toa på rummet. På det här vandrarhemmet fick man gå ut från rummet. Det fanns kanske, eller det finns åtta olika toaletter och duschar. Så det är ganska mycket ändå. Men det har lite problem med avloppen, märkte jag. Att det sätter sig. Det blir översvämning ganska ofta. Men ja. Men man sparar 15 euro för att bo på det. Och jag gillar mer att bo på så här lägenhetsvandrarhem. Det känns på något mer personligare. Det är lättare att prata med folket runt om. Att hitta nya bekantskaper. Och ofta så är det receptionisterna väldigt mycket trevligare. För de är inte lika stressade. På Wombat är det ju, om ni såg när jag gick ut där eller kom in, det är ju köer, det är ju mer ett maskineri. Så är det ju när man jobbar på stora, ja det är samma på stora hotell också. Jobbar på Hilton liksom, och det är ju massincheck liksom, det är ju maskineri. Och medans det jag bor nu, på det andra vandrarhemmet, är lite B3 Hostel Budapest. Det är ju mycket mer personligt skulle jag säga. För mitt val skulle vara att söka er till ett lägenhetsvandrarhem där nere i Budapest. För att få en lite mer personligare feeling. Men när ni utöver mer party, då skulle jag nog välja Wombat. Det var min sammanfattning. Och åker ni som par, då skulle jag faktiskt unna mig antingen Airbnb eller ett hotell. Men åker man själv, så skulle jag verkligen rekommendera att man söker till vandrarhems lägenhetsvandrarhem som är i en lägenhet. Stor lägenhet. Ja, men det var sammanfattningen. Och vad händer i nästa video? Jo, jag ska faktiskt gå och bada snart. Det är väldigt populärt att bada i ett bathhouse, badhus. Som Hagabadet ungefär i Göteborg, men
mycket större och öppet. Så det ska jag göra, och det blir nästa video. Vi vet inte mycket jag kommer att filma inne på badet, men lite i alla fall. Så häng med i nästa video. Då blir det bad här i Budapest. Bad. Vad har du bra till dess? Ciao!